Jag heter Emanuel Tägil och jag tänkte prata lite om mitt nya album Veni Veni. Albumet är döpt efter en psalm som heter Veni Veni Emanuel. Och jag tror att det betyder typ kom på latin. Sista låten på plattan heter The Funnel Water Slide. Och den handlar om en sån där vattenrutschkana som liksom är som en stor tratt. Alltså att man hoppar in i ett rör och sen så åker man in i ett rum som är som en stor tratt som leder ner till ett hål. Och där ramlar man tillbaka ner i poolen igen då. De brukar finnas på sådana där vattenäventyrsland. Jag har ett väldigt kärt barndomsminne från en sån. Jag upptäckte att om man lyckades ställa sig upp på fötterna inne i den här tratten så kunde man springa runt istället för att åka ner i hålet. Har vi något ljud överhuvudtaget? Har vi ens micken? Hallå? Du kan testa, vänta. Hallå? Det fick man inte. De började skrika i högtalarna att man skulle ligga ner i rutschkanan. Men om man struntade i det så kunde man bara springa varv efter varv. Ända tills man till slut ramlade då och åkte ner i hålet. Och även om man vet att det bara är lek så blir det till slut väldigt, väldigt viktigt att inte ramla. Man blir liksom livrädd för hålet till slut. Jag tycker att den här vattenrutschkanan är en mycket fin och bra symbol för livet. På så sätt att man försöker springa så många varv man kan. Det är väldigt, väldigt roligt och läskigt på samma gång. Man kommer ramla förr eller senare. Man gör en massa saker som man inte får. Folk skäller på en. Andra skrattar, hurrar på. Precis, håll ansiktet så för titta rakt fram så ska jag ta profil här. Det är schysst när du sjunger. Ja, precis. Goddamn beast, I've tried my best to understand. Stop screaming at me from the dark. Please come here now. Please feel free to add a star to the ring around my head. Please feel free to be with me from here on out until we're dead. I opened up the door for you and stood there in the draft. From a violent storm I had to hold on to the door frame. I opened up the door for you and stood there in the draft. From a violent storm I had to hold on to the door frame. Please feel free to add a star to the ring around my head. Please be with me from here on out. Är man dessutom öppen för det här med reinkarnation? Jag vet inte om jag är det egentligen. Men om man är det, då blir i alla fall hela den här grejen med att man liksom ramlar tillbaka ner i vattnet och sen går man tillbaka upp igen för den här spiraltrappan och så gör man den här resan gång på gång. Då blir det en ännu tydligare bild. Oh my God, could it be that you'll be the one that runs around the hole until the end of time? Jag tycker att den här låten sammanfattar den här skivan och även det jag tänker att det jag håller på med som låtskrivare och artist. Nämligen att det finns symboler överallt runt omkring oss i vardagen som jag utgår ifrån när jag skriver mina låtar. Och jag bryr mig inte om vad någon annans tanke är med saker och ting. För mig är det så här. Den här vattenrutschkanan till exempel är en symbol för allt detta som jag beskrev nyss. Och så är det med det för mig. Jag tror på Gud, men jag tror inte att Gud har en plan alls. Eller att hen då är allsmäktig eller ens god. Jag tror heller inte att det är Gud som har skapat universum, som ju verkar vara typ en oändlighet av mörker och död.
Utan jag tänker mig mer att Gud försöker ta sig in här. Och att hen gör det genom livets uppkomst. Alltså att allt som lever kommer från Gud. Att allt som lever är Gud, delar av Gud. Och att Gud lyckas komma längre och längre in i världen ju mer komplexa och reflekterande livsformer som utvecklas. Man kan säga att jag tror på evolutionen som en gudomlig skapelseprocess och att kulturen är evolutionens än så länge högsta form. Bildligt sett så skulle vi människor kunna vara typ Guds hela hand som har lyckats ta sig in i universum nu. Medan de första encelliga organismerna som fanns var spetsen på nageln. Jag tror att Gud vill in i universum och göra någonting här. Vad vet jag inte. Oh my God, could it be that you'll be the one that runs around the hole until the end of time? In the big funnel, run the fire in the hole. In the maelstrom, run nothing at all. Kommer mina strumpor med nu? Nej, Nej, bra. utan det är vi... Bra. Ja, det är precis. Nej, man får nog gå in på Vad konstigt den reagerar liksom på... testa och tryck på